Hallå allesammans, idag kommer jag med ett lite tråkigt besked och det är att morgondokumentären har blivit ombedd att tas ned av Moomin Characters som då äger varumärket. Och det måste vi respektera. Vi kan inte rent lagligt göra någonting, det är det eller att de stämmer oss. Så vi var tvungna att ta ner den här videon och varför vi gör den här videon, det är dels för att berätta det för er så ni vet vart videon har tagit vägen. Men också för att varna andra kreatörer. Just för att det spelade ingen roll att vi hade stängt av intäkter på video. Det vill säga att vi hade redan bestämt oss innan att den här ska vi, det är non-profit. Och det spelar ingen roll att vi länkade till, liksom skrev att det här, vi äger inte allt material i den här. Utan vi, det är Moomin Characters som äger det. Och vissa företag tycker att sånt är okej, just för att det är gratis reklam. Det är gratis reklam och det är fanservice. Det är videos för fans av fans. Vilket i mina ögon bara gynnar ett företag om sånt får existera. Men det här var ett väldigt hårt slag för oss, känner jag mentalt. Vi arbetade på den där i en månad tror jag. Och inte bara liksom research men också jag skulpterade den där morgonfiguren och allting. Den svor jag ganska mycket över för att bygga den. Så vi har lagt ner pengar och tid på den här för någonting som egentligen bara var en hyllning till morgon och då indirekt till företaget Moomin Characters. Så vi är ju såklart väldigt, väldigt besvikna. Vi respekterar deras beslut. Men det känns ju riktigt, riktigt surt. Och det här innebär också att vi kommer nog aldrig mer göra någonting Moomin-relaterat bara för att vara på säkra sidan. Mm. Vi har en grej inspelad som kommer komma för members men det är ingenting som påverkas av Moomin Characters utan vi har gjort filmer också, Trollvinter, Morgon kommer på Marvel Studios, Swedish Avengers, de är gröna för att det är 100% tolkningar av karaktären Morgon. Det kan de inte röra. Så att det är just kan, att vi har visat klipp. Försöka. De kan försöka, men det, där ligger vi i på den rätta sidan så att säga. Men med morgondokumentären så visar vi klipp från till exempel anime-serien och andra grejer. Och där har de rättigheterna så att de kan, om de vill, be oss ta ner den. Vi valde att göra det utan disput. Men det känns surt. Jag känner att jag är inte, det gick ganska snabbt för mig. Jag kanske inte var så stort Moomin-fan som jag trodde. För jag känner verkligen nu att jag vill inte ha någonting att göra med Moomin Characters att göra någonsin igen. Jag tror det är en ganska naturlig reaktion. Jag tror också det. Jag känner mig sviken. Mm. På ett konstigt sätt, så, eftersom jag är ett sånt fan. Och vi gjorde den här videon för med en sån enorm kärlek för de här karaktärerna. Och alla grejer jag har köpt, Moomin merch, liksom allt sånt där. Det känns verkligen som att man har blivit spottad i ansiktet. Även om det kanske inte direkt är så. Utan de måste ju följa sina regler. Och det respekterar vi. Och därför åkte videon ner. Med detta sagt så vill vi ändå tacka för alla som hann se på videon och lämna massa jättefina kommentarer. Och vi har också fått en hel drös nya prenumeranter. Så välkomna. Ni får gärna titta på våra äldre grejer, för vi har hur mycket som helst. Och kommentera gärna nedan, eftersom vi är lite, vi är lite nere just nu. Mm. Kommentera gärna redan vad ni skulle vilja se här på kanalen. För vi måste dels, behind the scenes så måste vi göra mer research kring copyright och vad som är inom fair use helt enkelt. Så det här var en bra läxa för oss på ett sätt. Men kommentera gärna redan, bara överväld oss med idéer. Vad skulle ni vilja se här på Swedish Ghost Lovers så ska vi försöka leverera. En gång i månaden just nu. Tack vare våra members och patrons så kan vi i alla fall göra en video. Vi ska försöka ladda upp en grej nu på fredag just för att den här dokumentären försvann. Det var ju meningen att vara februaris video. Men vi ska ladda upp en grej på fredag troligtvis för att kompensera. Tankarna bara svirlar runt i huvudet. Så ge oss gärna tips på vad ni skulle vilja se. Och nu sitter jag bara och upprepar mig själv. Men nu vet ni läget i alla fall. Tack för er förståelse. Så ses vi på andra sidan. Bye.